frisparken i HFs. Och nu kommer det byte. Först till Kalmar, men Jonathan Ring går ut och in med Cesar Santin istället. Brassar på väg in på planen. Santin in. Och så då Darijan Bojanic ut och in med Alvaro Santos. Och man kan räkna upp en hel del statistik, som att han är Helsingborgs bästa målskytt på 2000-talet. Och att han mer eller mindre räddade klubben genom att bli såld till FC Köpenhamn. Här passar han fram kraft.